Har vi fler? Vi har fått en hel del frågor om access. Vi är lite nyfikna, det är många som ställer frågor och undrar om hur ni har arbetat mot föräldrarna och vårdnadshavarna. Mm. Är det någonting som ni kan utveckla lite? Ja, det kan vi. Men vi har väl försökt, många av de böcker vi använder i undervisningen som finns via Home Access, de har vi bara fått dela föräldrar och få tillgång till dem. Mm. Att barnen kan få en progression hemma också och jobba med dem. Mm. Jag kan lägga till att vi har ju på, och jag tror att ni har säkert också gjort det, gått till varje vårdnadshavare och visat hur själva processen ser ut för att logga in för att kunna få tillgång till Home Access, förtydliga själva processen, hur man får Home Access. Ja, och jag pratade om det med inskolning av barnen, att vi har det här. Använd gärna det hemma, för det är ett verktyg vi använder i förskolan. Ja, men jag skulle nog vilja säga det just att inskolningen är ju jätteviktig att man kan, för vi har även då jobbat med, även då med Unicum och det är också ganska nytt hos oss, precis som Home Access, och att redan vid inskolningen prata och berätta om detta och också varför det kan vara någonting för föräldrarna. Men sen har vi en utmaning, jag tror att det vi alla som jobbar i alla fall liknande områden, det är ju att många av våra föräldrar är ju, de är ju nästan inne i tjänsten innan vi ens har salufört den. De är liksom, de är väldigt snabba. Och de är väldigt intresserade och de är väldigt kunniga. Men sen har vi ju de på den andra kanten, eller skalan då, som vi har svårt att nå. Där barnen kanske inte kommer så regelbundet till förskolan. Och det är de barnen som egentligen som behöver i hög utsträckning komma till förskolan. De som vi behöver läsa extra mycket för, till exempel. Och där tror jag att vi håller på och liksom, jag säger inte att vi famlar i mörkret, men vi försöker hitta olika typer av ingångar att nå dem, för att det är där vi ser att vi kan, verkligen kan få en utväxling på detta. De redan frälsta behöver vi liksom inte köra detta för. Och där tror jag mycket på det här just att faktiskt jobba med att man ger små uppdrag till barnen tillsammans med föräldrarna så att de kan komma hem, så man får liksom den här kopplingen. Att man inte förväntar sig att nu har vi den här tjänsten, här kan du logga in och så varsågod. Utan att man försöker ändå ge lite extra, vad ska man säga, ja, en extra push som blir då väldigt konkret. Det är som nästan en liten hemläxa, va, som man får göra. Och då kan det bli så som du beskriver, Serina, där, att man också når dem där längst ut på ena flanken som vanligtvis inte är så lätt att nå. Och så får man väl se det som någon slags best practice, och så får man se om det även funkar på andra. Hur kan en sån liten läxa se ut? Ja, det kan väl du berätta hur det ser ut. Det beror ju på vad är högt aktuellt. Det kan också vara väldigt individuellt ifrån barnets intressen. Man kan ju få i uppdrag att läsa en bok till exempel med vårdnadshavare, och vi kanske ställer någon fråga som vi ber vårdnadshavare svara eller rita tillbaka med sitt barn. Så kan det se ut. Vi kan ju bara skicka rena meningar som vi vill att barnen ska skriva. Vi kan ju göra någonting på förskolan som vi ber de barn som är hemma, de gör likadant. Det hade vi ju under pandemin, jobbade vi mycket med det, med ett flippat klassrum, då vi tog undervisning hem. Hur? Ja, vi ringde vårdnadshavare och hem och sa att nu är detta vårt uppdrag att göra bokstäver med olika material. Och så fick vi tillbaka bilder ifrån olika händer. Föräldrarna tillsammans med sina barn byggde med Lego, ritade på pappret, tog klossar eller vad som helst. Så på så sätt försöker vi inkludera vårdnadshavare till vår verksamhet, till vår utbildning, bland annat. Mm. Och det vi kan tillägga att Home Access är en tilläggstjänst. Men just det, Home Access är en tilläggstjänst som man kan välja att ha. Och då, som förskolan kan välja. Just det. Ja. Så det finns ju inte, bara för att man har polyglutt så har man ju inte det, utan man får lägga till det. Mm. Föräldrarna säger ju själva, bland annat de som är med i föräldrarådet, och det här är ju föräldrar som är till den gruppen som redan är inne i detta, men de har ju förslaget just där att som du beskriver, att om man jobbar med en bok på förskolan och den finns i Home Access, det är inte alla böcker som finns där, så är det då
då ska man försöka lyfta det. För att då kan det också vara så att man, som du säger, att man jobbar vidare med det hemma. Just det. På en koppling. Finns det någon koppling mellan de fysiska kapprumsbiblioteken som man, det är väl att föräldrarna ska kunna, eller vårdnadshavarna ska kunna låna hem? Tänker ni kring kopplingen mellan de fysiska böckerna och Home Access? Det är en lång dragen här, men man hade ju kunnat tänka sig att det fanns en koppling där. Den kanske är för svår. Den är för svår, tror jag, för att det handlar ju liksom logistik och vilka böcker som biblioteket redan har från början och sånt. Men tanken är god. För då har man det där med fysiska och det digitala. Tror jag, där, som man har.